Ja hörni, nu har vi kommit fram till den kanske största och viktigaste utmaningen av dem alla. Refresha kärleken. För vi är övertygade om att med bra idéer kan man förändra allt. Till och med någonting så stort och flummigt som kärlek. Men låt oss ta det från början. Hur är det med kärleken där ute? Ja alltså, för mig och min hund, det skiljer inte från mig och alltså, ett barn liksom. Det är hur mycket, alltså det är liksom, jag får jättemycket kärlek från hunden och ger tillbaka lika mycket kärlek. Sin mamma, kärlek till sitt syskon, kärlek till sin hund, kärlek till en sport. Kärlek är väl när man tänker mer på andra än på sig själv. Ja. Jag tänker på egentligen jag själv och skor eller sneakers. Fint. För så bra är ju inte alltid kärleken, eller? När man är tillsammans med någon och det är komplicerat och någon blir sur på en annan och det är bara skit. Att det kan vara så stora förväntningar på att allting ska vara så himla himla bra och så liksom så fort någonting som inte ska hända händer så blir allting så negativt liksom. Så tänker jag. Mm. För ärlighetens namn finns nog ingenting som gör så ont som olycklig kärlek. Och därför har vi på Pepsi bestämt oss för att ge bort 100 000 kronor till den som kommer med bästa idén om hur man kan förbättra kärleken. Vi ska göra en kärleksfest på Fryshuset med en jättelång kladdkaka som vi ska simma i. Och äta. Kunna, jag vet inte, adoptera fler hundar och få dem till ensamma personer som behöver närhet och kärlek. Jag skulle lätt kunna tänka mig att typ starta en slags snowboardskola eller skateboardskola och typ lära kidsen att åka snowboard eller skateboard. Alltså jag tycker det borde finnas mer hundparker som har lite fler träd i och lite mer natur för hundarna. Som ni ser finns det massvis med bra sätt att förbättra kärleken. Det här du behöver göra för att vinna ditt eget bidrag så du kan genomföra din idé är att surfa in på pepsi.se och berätta om din idé. Gör det nu, för kärlekens skull.